sätta dit någon som fantiserar. Nej, låt det vara. Sluta bråka! Akta dig så de kan åka. Akta dig. Ska du ta dem? Nova, åk ner. Ska du ta dem? Då får du ha solen i ögonen. Oj, oj. Nej men hörni. Ni kan inte åka på varandra. Men vi ska flera år. Ungarna håller på att hade jag haft det med Roland i Sverige fram till 1976 i alla fall. Nej. Och nu funkar det också i Sverige. Prins Daniel och så är ju knappast av kunglig börd. Här hemma görs det ju ofta ett nummer av att Lilian var så mysig, om man får lov att använda sånt liksom enkelt ord som person. Att hon var skämtsam och jovialisk och fantastisk med de andra kungabarnen då, eller med kungabarnen. Den här brittiska humorn liksom, är det någonting som man tar äran av i England? Absolut, i varenda en av de artiklar som jag har läst här, och det är ganska många, så tar man upp just hennes humor och hur hon beskrevs som en väldigt